På tal om kontroversiellt så var det ju 2014 uppmärksammat Björn Söders uttalande om samer är inte svenskar. Vad har du för åsikt om det? Ja, där har jag ju en åsikt. När jag läste uttalandet, och nu har jag också i efterhand förstått att det var förvanskat till att börja med. Jag skulle lämna en kommentar till det. Mm. Men när jag läste kommentaren i sin ursprungliga form, även om det var vridet, så det han påstod var att samer är inte svenskar. Och då menar jag så att nej, för det beror ju på att vi är samer. Så det är ju redan där var det ju ett ställningstagande som erkänner samisk etnicitet och samisk kultur. Hade man vänt på det och sagt att ja, samer är egentligen svenskar, så det hade jag reagerat på. Det hade varit ett dumt uttalande. Mm. Men i själva verket så handlar det om en diskussion som gick ut på att Sverigedemokraterna erkänner våra fem minoriteter. Björn Söder pratar om nationaliteter. Och att Sverigedemokraterna har en politisk linje som går ut på att människor som vill emigrera till Sverige måste anpassa sig till svensk kultur, lära sig svenska sedvänjor, vara villiga att bli en del utav det svenska samhället. Men han menar också då att, nu pratar jag för det samiska vidkommandet här, och han menar då att vi kan inte sätta några assimileringskrav på samer eftersom det är en ursprungsbefolkning. Vi är till och med ett folk. Och kontentan är att vi måste få behålla vår kulturella särart, vårt språk och livsstil. Och det tycker jag att det är ju mycket bra initiativ. Mm. Väldigt sympatiskt från Björn Söder att ta upp den frågan på det viset. Och jag ställer mig helhjärtat bakom det där. Mm. Vi står ju helt och hållet bakom erkännandet. Och det är ju väldigt... Björn Söder hyllade ju egentligen, om man ska rent ärligt säga det, de fem nationella minoriteterna. Och jag förstår inte vad som var så kontroversiellt med det uttalandet. Det kontroversiella bestod i att han var väl förmodligen den första politikern som tog upp diskussionen på de premisserna. Precis. Troligtvis. Så att ingen av er är svenskar utan ni är samer. Ja, så är det. Ja, jag ser mig själv som same. Jag ser mig själv som lapp. Men därmed inte sagt att jag på något sätt vill så här, fjärma mig från svenska staten, svenska samhället, utan den etnicitetstillhörighet. Så givetvis är jag svensk, för jag har ett svenskt medborgarskap och är en del av det svenska samhället. Men min identitetsuppfattning är samisk. Mm.